Digitaliseringen kommer att driva datamängder. Det är vi helt överens om. Den datamängd som vi ser framför oss kommer vi inte att kunna hantera på det sätt som vi gör nu. Här krävs ett paradigmskift. Det gäller att välja rätt här och nu så att det blir hållbart för framtiden. För att effektivisera vården behöver vården digitaliseras och därmed skapa förutsättningar för att kommunicera mellan olika enheter inom sjukvårdssystemet och dela nödvändig information. Hinder för den snabba utvecklingen är att lagar och förordningar inte hänger med i utvecklingen, men även att kunskap om digitalisering och datahantering är bristande. För faktum är att verktygen för att skapa en effektiv, säker och digital informationshantering redan finns. Vad innebär då en säker, digitaliserad datahantering inom vården? Det innebär att vi måste vara beredda på hybridlösningar där vi dels har data lagrat uppe i molnet och dels lokalt. Vi kan de facto ställa om väldigt snabbt. Philips tillsammans med sin samarbetspartner Amazon har lösningen på plats. Poängen här är att vi kan integrera sjukvården mycket bättre. Det finns stora mängder data, stora mängder information i sjukvårdssystemet som om vi effektiviserar integration och integrering i mycket större utsträckning kan ta vara på den här informationen till gagn för patienterna. För att åstadkomma förändringen så måste vi anamma en ny struktur för hantering av data. Philips rapport Future Health Index visar att detta stöds av befolkningen. 86% av svenskarna vill att patientjournalen följer med inom vården mellan vårdgivare. Endast 31% av svenska patienter upplever att journalen följer med idag. I vår nästa film får du veta mer om hur vi ska skapa en mer uppkopplad vård. Innovation in you. Philips.